Vad ser vi när vi tittar på denna tavla? Vi ser en sjö med en liten ö. Ön ger mig starka barndomsminnen. När jag var vuxen fick jag denna tavlan av min mor. Tavlan hänger nu i mitt hem. När min mor dog så tog jag hand om många gamla foton. En bild från min morfars begravning tagen i mormors hem. Med mormor och fem barn och med mycket blommor. Där ser jag tavlan hänga på väggen. En äldre bild på morfar och mormor tagen i deras hem. Där hänger samma tavla. Min morfar har jag aldrig träffat. Tavlan är till stor glädje för mig och påminner mig om min båt som jag byggde själv när jag var 14 år gammal. Hit åkte jag många gånger med några kompisar och spelade kort.